ta det falsklära som kommer in och ska bara få plats och tålast och höjrast och man märker till att folk är rolig. Jag tar så vi nekva baptister här i Ronavik och Harstad och Jöken Annor. Jag vet till att det var virkelig illt av tog att det skulle finnas så kallade frälster, darwinister innanför Torra Michel. Och tar det purasta frustrerar så hade fullständiga motsägande, att motströjande. En tryggvande tror Bibeln. Och Bibeln börjar vi att säga hur så god skapte allt på tjejdegar. Och Jesus säger i Matteus 19, här det inte lyse, att han som skapte dig, och i början skapte dig som man och kvinna. Och varje dag skapte Jesus, då skapte god mannen och kvinnan hans här. Och satta dig. Och Bibeln börjar vi att säga, och i början skapte god himmel och jord. Så att han säger till att satte det var också i början. Och Bibeln lär ju till att pura klart. Första dävor, andra dävor, tredje dävor, fjärde dävor, femte dävor, satte dävor. Och så kvällte god kända det. Han skapte allt på 6 dagar. Han skapte mannen och satte det. Och konen hans här. Och Jesus säger själv, soner Guds, tror du han? Han säger om Matteus 19, här var det inte lyse, att han som i början skapte dig man och kone. Och i början. Och är den första dävor vär, så ständer i början skapte god. Och ta i god var liv att skapa och satta dig, ta var östen i början. Hvis du kvöra hesten døven her miljoner og så Aron, eller hvis du vilja krosta 40 millioner Aron mittlen fyrsta og annan vers, eller fyrsta og annan dag, eller whatever, så gjør det god til en lignare. Og så skulle de ikke sige mer 8 år om Guds år, til kunne skruppe av, til noen helvetes falsklærere, til kunne bare slippe noen ut i Guds mannhøyt, til kunne bare falla fra. Til det er langt avnåkt av Bibelen, til det er langt sagt at god er en lignare, og derven er sannåra ord. Så jeg standet til å kunne møte. Jeg har vi anker respekt for det, kon. Altså for det første så har vi anker respekt for det darvinisten, som likva at tar fleste, tar ikke fleste, tar det helvetes borst. Djevelsens bøtt. Svika profeter, opp ur helvete. Og har man ikke nasser til å teka om problemet og hiva der ut ur manngjøtene, så man bare en mannsløgjande lørst ente. Man øktast ikke god, man øktast mennesker, man øktast manngjøtene, man øktast hva flertallet sier, og ditten og datten. Mannhøyten er ikke demokrati tid. Han som avnoktar skapanar fra søgnene, akkurat som hos stendur, han kan pille av fra min ansikte. Han skal ikke lære meg 8 år om Bibelen. Ikke 8. Han hever en lignaranta. Han er en svika profetor. Og jeg vil si akkurat som øysene tar som forsværa da. Tar rettast ikke godt. Tar ikke menn for å løye Guds mannhøyt. Tar ikke sitte på toppen her. Jeg færre så ikke fyllt seg døymon. Og jeg heldig lurt etter døymon. Nei, jeg vet ikke hva folk har vært inn i søyen som lurt etter. Jeg tror ikke å sette min uta, men nå, jeg tror ikke at det har vi haft så høyt eventyrligt videre til.
Förra dagen var det 3400 folk in jag såg inne. Och lust här framkron. Raknar vi till att här som jag vill bröla ut och möta darvinisten. Ja, jag vet det väl. Jag följde i mig. Vad annat kan det vara? Ja, här stand jag i en ordentlig kamp. Jag följde i andan att jag stand i en kamp här. Och här stand jag vid sannlöjgan och är bergest vid sannlöjgan och fyrir sannlöjgan vi munner løyve. Altså, det vil si at hvordan skal jeg forklare det? Vi munner løyve, ja, hva mener du vi med vår? Nei, altså, jeg en herrmæver i Jesu Kristi Herre. Og på den måten at jeg bergest, og mot vapen bare Guds år, ikke annet. Jeg bergest vid sannløygan og møte liknende. Det må jeg bare deg. Det ikke annet til. Det kan jeg betrykje øyne på noen. Men det sånn den som jeg bare deg. Det det. Og grunden til at jeg kan være så djarvor som jeg og brøla som jeg løver, det til at jeg vet av hva jeg har tro. Jeg vet hva vi utblåstes av bautjen her. Jeg vet hva vi giver meg. Jeg vet hva jeg har tro. Jeg vet hva jeg tryggve. Og han ikke liknare. God ønsken liknare. Men det Darwin. Det Darwin og Freud og Nietzsche og Stalin og Hitler og hva Paven var det hva navn du kan nevne. Alle menn liknare. Ja. Når Peter skriver til og i 17 brev og søgnen at du sørste tog skulder avnokta skaparna ordningen avnokta hvordan god skapa i alt og så videre og for å spotta hva er ur hans har kommet og ditt og datten hva er ur hans har kommet spotta her ned og nå kommer det en ta inn i møgnhøytene. Jeg vil bare si at vi tar løyende til å takke hånd om at her til å bleka der ut og komme der inn i møgnhøytene så er der attasta bank altså vi klister for munnen og attasta bank vi tar så hvordan lunch der sitter her så får det kjøttet så ikke tar vi overslett ikke svenger etter sannløkene korsene som framløyer tar kommet ganske tværferer så får det ut at ja tar ikke kommer her til at lære sannløkene tar sannløkene ved hilden fram nå tar kommer her til at bæra sina lign inn i møgnhøytene tog der innskrittner armar tid må standa dem i møte tid må standa dem i møte det er det eneste jeg vil si Jesus var sikkert til tess Jesus var sikkert når så er det lyd i anna til at ja, ta i er så åpne munnen og tåse hvordan tåse er så og ok, jeg ble jo ytler men det synd å bli ytler om det som blir ytler om? Det synd å bli ytler om det som blir ytler om? Nei, det det ikke alt døyles ikke Matteus 5:22 men jeg sier til kunne hver som helst og vrøyer vi brauersøyn utan grund skal være vanta for daumen søren spredde vi ikke vrøyer vi brauersøyn utan grund vrøyer vi møgnøytene fargen og av seg menn som nekka nisser og i fargen vi grund vi staurar grund vi rattvisar grund ja, jeg ber i høyt i høyt jeg har gaua samvisko kan ikke ha god bant i egene bant og i egene utan at himprast vi
Det kan jeg altså. Jeg føler meg ikke av synda. Ikke at det øyneste øyne petti altså. Nei. Og Efesus brev sier såles nær. Vere tid fyrstner og synd ikke. Be ye angry and sin not. Vere vi ett. Altså til bløy vi kvar fyrstner, bløy vi fyrstner. Hever du rettvisa grunn til å bløy fyrsten, varst du kvart bløy fyrsten? Det fullstendig korrupsjon rundt om det, og du har sløyka via kauka, varst du kvart kauka? Lät det komma ut, lät kjetlen flyta och lät allt höra det. Lät allt höra det. Det einaste han vill säga till och synd inte. Varst kvärt, blev du danseterande över över korruption och skräp och utunar mitt och eller särskilt i manhöjtene. Särst du ting som långt ute. Du äger att låta kjetlen flyta. Du eier at godja etter du. Du eier at godja etter du. Det et vers som jeg har tidsi fram til det stender øynestanden. At her watchmen, hennara værmenn som hundar som ikke du har godja. Altså, det god som herstar hans profetar at her var som hundar som ikke du har godja. Nu har vi inte alla färger kött runt, jag inte av fjärsbygder. Kommer i höstla vid mängan hund. Som då av varje territorium, så kan man släcka färre alltså. Det en färlig hund och är ständigt bara åt och går. Men så kommer man i halt vi där. Och tar bänkner. Tar inte gotcha, tar stanna bara, men tar mord, eller knurrat vart man ser då att hunden och damer inte att är det här, men han tar inte att göra. Det är vanliga hundar. Ja, det är lejarna i Guds mening det han tar vanliga hundar. Som inte då har varje territorium. Inte då har gotcha. Och så ständer oss ni här ute i samma versen att tar sova, tar durva, tar älska bara sova. Det är sovande är dit. Sovande är inte sovande. Och är inte en hundur som reist av godja ta i djävulen kommer alla sära komma in porstrene. Nej, han släpper i över hörs för att bo mot godj. Är bojt igen och godja väck. Ja. Det gör jag alltså. Och där kom du bara att du kunde ha till nisser. Nå, jag minns det en det var 2004. Jag var akkurat kommit åter från Island. Anstöter för att börja gänga missionshusen av Glivron. Och så var det till ett ungdomsmöte. Här var halvfjärs ungdomar. Ett la mer alltså. Och så blev det lust. Nästa frutjakvall det var J-klarar här. Då skulle J-klarar det konsumter samman. J-klarar. Jag blev fullkomliga kaltur. Fullkomliga. Vi det akkurat steg här vi uppbröt en hand och pröjsa gode. Och nu blev det lust att nästa frutjakvall komma J-klarar. Ja, så jag helt mig har hårt för kärst alltså. Nå, men jag fick inte frifyrst ner. Hjärsta boka i och jag färs hem till pastoren och jag stötar jag ner. Alltså, inte knall vi hade honom, men vi har någon av allmäntliga förstånd ägna bra och knöjkvasson åren. Stackan. Jag säger att det luktas pura i människan säger, men jag är stackan. Folkomliga stackan. Så ommånar jag. Så det gör det så gagn. Alltså stackan så nägg att det kom inte på tal att häva då. Och det kommer aldrig inte. Det kommer aldrig inte. Jag säger det vi han. Först då sig. Och i min chansus nu. Nästa frutjakvall. Så var jag kommer jag vid här. Och jag får upp. Och kommer att fylla till att trollmans loter suntor. Och vid en kostaskatte kommer jag flancha där ut.
Guds huset. Det var vad det för att göra. Och det kunde han bara vita. Så kunde vi bara täcka därifrån. Ja, han tar det så inte täcka då. Han tar det så inte täcka då. Nå tar skuld att inte komma. Tar skuld och inte komma. Och så tar jag kom hem till huset och det bodde i Ritvik i Kjeppmar ut i huset här. Jag kom hem efter. Sätter mig ner i soffan och bär och har Bibeln framför mig och tog ett mannakott. Det var ett år sedan Jesaja och ta i tid färda Eloi till vänster eller till höger skulle till högra lojböjnaren säga lojböjnaren att han för till kun säga här är väveren ganske han här är väveren ganske han och det var akkurat det som jag har gjort Guds mån jag är atliga färd av kaos och jag har fallt av min hjärta heter paven datt som inte rätt här ska naka sägas och jag säger det på en mata som det var inte att jag fejl av och det skulle få oss på plats och det blev inte på plats. Ja. Herren försvärar mig. Herren försvärar mig. Och det har vi fallt för att han har fer ta i av värst Guds rujtje vid sannlöjkan och avvärna och använt och pojka fejler ut och sagt att sålas modes gera det skulle göra så då är det väl så hette det rätta att det förkastligt att det skulle inte göra och så där god du vart med han var angående en han var angående en alltså harsta med fyrda nej jag känner han säger tacka ta i gerda han säger tacka han säger ju en gång för mig vad ska jag göra det här var för ytterligare men det säger nissen här att det förstår inte det förstår inte bara en frask i halsen och akkur piprande människa som snackar om jag vet bara allt det du varst humanistliga men hever ikke ett gram forstand på rattvise og ratta Guds læro og hever ikke forstand på at standa fast læren imot det skal man gjøre man skal standa fast læren imot ja, annars skrujer Satan inn i møgnjøtna tid altså det er lovat høy ja, men alltså vi är så hampelig. Vad ska kvärt en bahai olle kan vara hampelig. En aufrälst humanist kan vara hampeligare än du. Kostus röjner. Men missfärte mig inte. Jag tryckve och på att vara hampelig som hållt. Men ta i fastlära kommer in. Och så vidare. Ta allt det att ta hampel i höjden färdig alltså. Ta doron som har. Ta kan hon röjer denna. Judas är brev. Judas tjänar Jesus Kristus och bror Jakobs till torra som är halkar av gode färgen och varvåkter Jesus Kristi och kallar er. Miskun i nättekun och frigjur och kärlöjt vill markfalta. Hatt älskar hon. Ta I vart I allan ogenskap att skriva tikkun om mina felagsfrälso. Vär henne turveligt som är att skriva tikkun och förmena tikkun. Tid skulle allvarsamliga struja för det trunne som var öjna för finchen in höjlav. Vi skulle allvarsamliga struja för det trunne. För det trunne. Ja. Och det är att när det är som tar Jesus och Johannes 2 rutta I templet. Han gjorde sig en köjred. Och jag får lycka ut av YouTube och hukte efter att jag skriver bara Jesus clears the temple. Och så sa jag en film som heter The Gospel of John från 2009 och allt jag ner.
Och här var det pura rätt. Man sa lika som det som hände i filmen och det fullkomligt rätt samsvarande vid året. Men så var det en annan Jesus-filmer från 1994. Här är Jesus en trästav och slärte och fylla i ting. Han var det valdlig, det var det. Och det är inte rätt. Vi är inte valdlig, alltså vi ger inte falskt näka. Och det skulle vi helst inte göra. Men vi skulle ströja, alltså vi skulle vara hermen. Alltså, vi har inte läst det av Nya Testamentet. Att vi är kallade till att vara hermen. Och han som kallad i här tjänast, han avnoktar allt. Han frahaldande i all loton, att han var rocknast honom värdigur som kallade han i här tjänast. Paulus kallade sig en herman. Och han tog sig tar som arbete samman vid som hans strushfela var, alltså. Men vi strujast vid åren. Fyra sannlökan, fyra glädjebåskapen, fyra sannlökans år skall standa och liknen skall fylla suntur och avdukas som testimonier och hivast ut. Och hivast ut. Och tar männen som värja och föra liknena fram. Tar skulle hivast ut vid liknena. Ja, tar kunde vända om så skulle det sitta attasta bunch vid klister för munnen och i touchar och lärast från pinkopatnastöje. Och skamma sig och i touchar armsakaria sen och hans lykar. Hans insnukte lykar. Ja. Inskrittner upp ur helvete. Inskrittner upp ur helvete. Tycker att det är redo? Tack han allt för jag får köra. Arne Sakariasen är skrien upp ur helvete in i Guds möjlighet. Må han vända sig om och ger han sig till att må god så slå han och stand under möte. Ja. Amen, amen, amen. Vers 4. Tog ter och avvisar män skrittner in övarnande. Kvarjer var avor från gamla tog utnämnde till dessa domfättling. Tar utnämnder till att vara dömter. Tar inte av Guds falske, tar som geras lukt. Inte av Guds falske. Skrujen i möjligheterna. Av godelig män, omgerande nøy i Guds vars ivrig kjennsko. Tar skulle øydes for hava møte ikke nøyene, men tar fortsetta og i kjennsko og godløse. Tar fortsetta og enta i falsklære og darwinisme og slukon. Og vil jeg bare hava alt det renna saman og i øyne evige suppo. Det er gongrisk tid. Annakvart er god sannoravur. Og hver med vår liknar og skal gjeva gode rett og lære av gode. Ja, etla sier du til hava rett og sier god sier god vera liknare. Ja, hver er så god? Hver er så god? Darwin og Satan hava det tatt gjørst til god. Ta det ikke fylkjærer av gode. Ta det ikke mine brøver. Ta det ikke mine brøver. Til akkurat hva det ikke er, ta vet du vel. Slett ikke. Av godlig menn omgerande nøy Guds vars ivrig kjennsko og avnoktan hin øynasta Herra god og Herra varan Jesus Krist til gjerra der enta. Jeg vil tessvegna seta til kun i endurminning til at hit øyna for visst du heita hvordan og i Herren hevande frelst folk i ut ur Egyptalandet atan og øyde teg som tro ikke. Har du hva til lese? Ta i Herren løyde falski ut ur Egyptalandet, så løyde han alt falski ut. Og en staurur haupur. Og så får Herren at øya bors ur. Kåra og hans herra menn, gjør en åpnar stug lagt ut, og for livande nere i helvete. Takk og lov. Tar for livande nere i helvete. Takk og lov. Tar kjøy mer. Tar har du ikke heima her. Tar har du unga evige frelso, til tar har du vært i kærno. Nei. Tar fjore i helvete. Tar fjore i helvete. Sjalt om det var kommer og jøgne rei i havet.
Sjálvt der voru døptir til Moses og i reihavnun og i skoginun og i skudjunun, så fævru der nýur i helvete. Ja. Og hatt skriva til okkara formening. Det det altså. Hatt vi tala om fyrr. Hatt skriva til okkara formening. Vita det ikke av tog. Fyrra Korintutjo. Hatt skriva til okkara formening. Les Fyrra Korintutjo vers 8 til 12. Ja. Altså, her stendt ikke Jotas i at Herren 18 år til han i frelst folk ut ur Gyttalandet. 18 år, 80.000 tro ikke. Han 80.000 tro ikke. Det gjør det han altså. Han 80.000, altså at øya til at drepa, tøyna, rådda ut. Det hva han gjør. Det hva Herren gjør, og til for han gjør atur. Det kan du lukka lova det kom fyrir. Det kom heila meinhøyder av dodja. Og meinhøyd som tåler darwinismo, hon døys. Tøy kunde rakna mun i år som remasta kærløyga, og tykkara sørsta kall, tykkara sørsta redning. Tekka det vi mun avværing, og rakna vi, og rakka det kunna föteratur og vakna, så har vi bjarga det kun. Men her er det tykkara gjørst og stappa fingrarna inn i øyrene og kalla med svekan og ditten datten og jeg har tala fyrir god, ja så det tid, så det deir, og det kommer bara fullkomlig at dodjas, det kommer bara, ja, herren, det ferdigir, altså. Philadelphia gøte, det ferdigir, altså. Tenk at det ikke handler om at her, så det deir. Never mind ikke av i frelst, så hun en helveteslik. Tenk om du bare smyr inn i grunnen at kun. Fyrra Korintutjo. Her er træt brøvor. Jeg vil ikke at tid skulle være avvitande, hvordan og atler fedrar okkara var under skoginun, og atler fævru jakten sjekven. Og var atler døpter Moses og i skoginun og i sjøvnun. Og auto atler in sama andaliga mat. Og drukku atler in sama andaliga drikk. Tog tar drukku av til andaliga klette som fyllte tøymun, og tannklettur var Kristus. Men vi mengar av tøymun var god ikkje vel nøktur. Tog tar var velter kall og i øyemørsene. Sagt du? Av god falskje. God velter der kall. Han kallrende der. Han tunte der. Så sier han vers 6. Nu, heser loter var 4 dømer okkara. Til tess endamåls at vi skulle ikke gjernast etter ytlen loton som tøyrøsten gjernast. Hette skriva okkun til avværingar for jeg vet ikke skulle gjernast en tøyr. Og hva heldur du hender hvis vi gjernast en tøyr? Hvis vi ikke er herran og lojen, hvis vi ikke fylgjer herran og hvis vi ikke er årsens gjerrarar, herren kommer til tøy nokken akkurat lukka som han tøynte tøymon. Det kan du lukka stål på. Og tror du ikke tøy, ja, så kommer det å røyna det, kan du? Du kan si at det passar som Sjur sier, varst du kvært, du kan stappa og halda fri øyren i alt hva du vil, til største lykker av tøy at du får til å røyna det, akkurat som en tås om. Herren kommer til å tøyna det, kan du? Han kommer slå det kaldan. Fyrst andalia, og så vil du hiva over i helvete, til baptistan Nissa, oppur helvete. Ja. Vers 8. Oi held og let om okkom fremja hårdom, og en så sommer av taimon framto, og fotlo og øynum deg 23.000. Herren dår at drepa titt. Herren dår at drepa. Ja. Og ta dår han øyne i Nødja testamentet. Han drepa Ananias og Safiro. Og Jezabel og alt henne har fyllt. Ja. Så nek fyrtikkara
frosk i röttene, frosk i halsen om, og tycker smörmjuk i rött. Ja. Og tycker milda sinne. Tidru falskir. Ja. Ta du är såja. Oamendliga väl. Inte allir. Men det allra mesta jag tycker det är bara en jackaskostur. En jackaskostur. För det allra mesta. Ja. Jag hör det väl. Det är alltid på att det är inte äkta. Det är alltid på att man hör det. Det snackas lite som det gör. Hvor måtte få en ære rødt, knapplighane? Akkurat som prestaner, kan du messa og få knapplighane ære rødt. Hvor kunne ikke tåsa som det gjerra? Nei, spyrir bara. Vers 9. Oi heldur letum okkur frosta Krist, som sommer av tøymen østen frosta av, og var øyter av høggarmon. Krist, tar frosta av Krist, sier King James Bibelen. Neither let us tempt Christ. Kristus var vitt om her i øymarsene. Kristus avgjør, hva skjalt du? Jeg tenker at du nok det alt du vilt. Men jeg sier det likevel. Han avgjør. Han god. Han ikke feir, men han god. Lukas nek som feiren god. Vers 20. Oi held du knarret hit, som sommer av tømmen øysten knarret av, og var øyter av øyeren. Takk og lov. Nu allir hese loter hentu tøymon til fyrdømmer, og tøyr skriva fyrir okkara formening. Hette skriva fyrir okkara formening. Hette skriva fyrir Mosebøkene skriva til at læra okkom som avværing og formening og fyrdemynd. Vi skulle læra ta gaua av Josva og Kaleb, og vi skulle ikke gjøre det samme som hinner tutjo njøsnærne gjør det. Ta vi rævskuttar, ta tro ikke gode, ta tro ikke herran, hadde onga trygg, hadde ikke halve andan, ta hadde ikke andan, Guds anda, ta sier god, men Josva og Kaleb, ta kommer gengen landet, ta hadde en annan anda. Hinner tro ikke, og ta døy i øymarsene. Vers 11 og 18. Nu allir hese loter hentu tøymon til fyrdømmer, og tøyr skriva til okkara formening, og på hverjar endar veraldarinnar komner. Hvers vegna lett han, som heldur han stendur, djeva gatur at ikkje han fatle. Til rånkin frosting tidsi tikkun utans loik som vanlig som manne, men gode trofastur, nei, jeg har det her at jeg ikke lesa. Han til det tid, vi skulle taka Guds års avværingar til ettertekter. Guds år fullt av avværingar. Øysten i Gamla testamentet. Ja. Og Guds år sier meg til Judas brev at til menn skrittner inn i møgnjøtene som oppskrivet til døms. Av godlige menn. Inn i møgnjøtene. Inn i møgnjøtene. Arne Zakariasen. One Ness. Bisperen Tjadekon, Jekvan Frøyriksson. Han helvetes armor. Det kvart han Tåsar tålsømme. Og tåsar ankande omvending og frelso. Aldren. Onenes, han teker hamfer inn i dømkirkene, spela og godspata, bare framafyre kaurskatene og i dømkirkene i fargen. Ja, men det var en demokratisk flertalsmøyning, og han måtte dansa vi. Vær han en godsprestor, så er han boltra nevan i bordet. Han dømprestor, han i myndeløk til å gjøre det, men han beheer i mannen, og ikke gode. Han helvetesprestor. Han kan ikke vente seg eller kan god bære standen og møte, og tykta han til og boka han av. Han kan få kjøtt. Jekvan Zakariasen en lignhalsur og en svikaprofeter. Det akkurat hva han En lignar
Alltså en liknar den här med vår fullkomligen. Det går han är. Och en vettlöjare. Vi är en frost i halsen. Det säger du bara barn framåt. Och det skulle alltså vita. Det skulle passa på sluka män. Det skulle passa på sluka män. Som allt då är bara smörmjukir. Smörmjukir. Och ankan till avvärda näka som helst. Tar passa på sitt egna skinn. Tar passa på sitt egna skinn. Och tar klintra och en människasligan tignar stia. Og tar hava ikkje god fyrir sin eion. Det hava tar ikkje. Tar kjenner ikkje god. Ja, det var det altså. Jeg har ikke funnet på å ha sagt det, og hvis jeg ikke visste det. Men jeg vet det. Så er det ta i hitje på Martin Luther. Og John Wycliffe og William Tyndale og Jan Hus og John Knox ta i hitje på tar mennar tar munna firmynter og ta i hugsi om troarfralse og sannløygan og det som vi njóta i det til at kristendommen er så fræver som han er, til kunne vi takka mannen som tar imen fire. Ja. Til kunne vi takka tar imen fire. At tar lødde nye sånne halsar, at tar brukte sin penn og sin munn, at tar vært så av halvveier som tar vært, til njøta vi godt av ennu det av 500 år søttene. Vi njøta enn godt av det at Martin Luther skriva i ter 55 tesenar og Jack tei tung og skritt opp til kyrkjen og i Worms og nelti her nelti her 55 tesenar til horen her to. Vi njøta enn godt av det. Og det blir råk. Jeg måtte så bare bliva råk. Men sannløgjen skal standa. Han skal standa. Ja, så kan pave være pave, og jesuita pave være pave, og hvert pave var det, økumenisk rørsla, og darwinistiske kristner, og alt det her, alle sånne tremanskapen som skålar om man i vrakken. Nissuskapen, let okon avduka da, let okon standa du imot, og let okon kunngjera sannløygan. Let okon kunngjera hva det er å være en kristen, og en sannur reformationskristen. Er en reformera vår kristen? Jeg fer aldrig under pavalorsten. Omgav du altså. Først skal drepast. Ja. Altså er en protestantur. Jeg protesterer mot korrupsjon, og jeg pøyger av sannløygan. Og om det så kostar mer som det er popularitet, lett færre, at det er lett ikke ui, er det ikke etter tøy? Er det ikke ut etter tøy? Hvis jeg var ut etter tøy, så tante jeg meg selv om min egna skinn, min egna bøtje. Det gjør jeg ikke. Det gjør jeg slett ikke. Jeg vil tjene gode 100%. Det skal jeg gjøre. Og jeg tjener gode ved at tåsa sannløygan. Tåsa sannløygan. Rusko jansara folk. Rusko jansara folk. Nei, jeg drømte i sørste viko at jeg gikk opp jeg gikk etter onkel fortidskant til loks, og så knappt igjen, så var det en stor hildur her. Det var så veldig kaldt livet. Og folk la i en stor svimjehille, og de var sauna i. Som var sauna i, og som var akkurat via sauna, og de la og skulvo. De la altså her i svimjeklæven, og i en 800 svimjehille, og de var altså sauna av det, så døy de.
Och jag blev pura förskräcktur. Jag för att renna fick man en Kjetil, en gamlan jatten Kjetil, jag kokade i Kjetilen och rann över till här som att det så falschen svå. Vi en kokande Kjetil och stötte så snart först upp i ryggen och så fick det höjda vatten ner och så satt det så där. Det var det. Och så vaknade det. Ge mer östen så gav jag mig östen, ja. Ja. Till man passar på att det nu tid. Alltså vi stannar nu och i tojne här som tar för att dreja ut. Och här som Guds folk för att sauna, alla broarmarcherna för att sauna och det som kanske vara liksom långre än vad de flesta draknar vi. Och så kommer vittlöjning och frika profeter och falsklärare och allt möjligt kommer att komma om man i brocken. Och det inte arväken, det inte läsande utikar av Bibeln, det inte byande från det, så färre det av kaos. Och ter sauna av atlar. Och 5 hade vi hicknar med en gauartøyer vauro ter hade kost eika olje och i kannena omframt kärstaljuset. Eller omframt lamporna man ju. Så hade den där kanno vi såg när som hade eika olje. Och så för det att trimma lamporna och tog olje ur kannen och körde i lamporna och fick ut att bränna åter. Men det här som hade varit la du varst och som hade haft olje, men det var slöknajer. Det var slöknajer. Det hade haft olje, och oljan helig anden, och ljus till man frälstor, och man har helig andan, och man brännande. Man det var alla broarmatcher, men det sauna och här får bara 5 av dem in till Brittleifs, 5 slår på in. Hatta kunde knutchen i egen så det blev blåsprångt till baptister som säger till att man inte kan falla fra. Ja. Nå, så vi njöte en gott av det till som Martin Luther tog gjort då. Och John Wycliffe, jag har alltid allmäntliga nägga att ta en man och hävdar hängande här av vägen och han har plakat. Tar munnar hetcher. Tar munnar hetcher. Jag vill inte släcka, alltså Billy Graham och Kenneth Hagin, Benny Hinn och allt tar inte munnar hetcher. Nej, tar ända till jag skammen, ända till jag skammen här. Ända till jag skammen här tar. Ja. Så är det en baptistpastor i Irland som heter Ian Paisley. Ian Paisley. Han är väl limer i parlamenten under Bretlandet. Och i en 30 år, alltså nu är han ätlig gammal, det var inte man inte dejer nu. Nej, han är inte dejer lugg nej. Men han är en hetja, ska jag säga till kon. Tog han har lagt sin hals nyer. Han har slett inte sagt att vi är väldigt populära. Han har sagt sannlöjgan. Och han blev en göla och en skandal i sin lande. Man kan säga en skam och känsel. Men som framlöjer så hever han bara vart borg, alltså. Og bjarga nekvun falskje, bjarga sannløyganen. Paven, Johannes Paul, annar pave, kom av vidja. Tjej fors eller 8 fors, her var Ian Paisley. Og paven skulle tala et eller annet. Permit me to say how much I love you. Og när Ian Paisley han röst sig upp vid en skälftig här point. I denounce you as the Antichrist. I denounce you as the Antichrist. Jaila han ut här vid en skälftig. Allt fallet stod här och så gruvligt det var så smigra i paven slagte dem här och kittla i dem. Han säger till Antichrist skruppa av det där, vi har ett år som du är att säga. Till en futjende av alla rättvusen.
Tun lost ente, tun djevel, skruva av där, det har ett år som du säger. Du är antikrist. Du är 606 trus. Du är hatti av synagog och satan som har bränt halvt trus miljoner kristen och sejanalter. Skruva av där. Du är asen, du är känsel, du är djevel. Gläta nationer, skruva av. Och sen Ian Paisley handlar August Slerty han här och han blev halv hiva ut ur parlamentsbyggningen nu. Men kvart Tjat Heimund som älskar sannlöjgan, Tjat Heimund som vita sannlöjgan, att vi är så glada för det vid öjensliga man. Och vi kunde, alltså, det var självt det som inte vita näka som helst, tänjauta gott av dig. Tänjauta gott av dig. Och i länka tog vi fram iver, för han inspirerar nekvar, han inspirerar nekvar där. Han inspirerar mig. Han inspirerar mig. Han slukar bara det säckor som att det är. Och det är inte det att han är barst, han är inte driper folk, han är skåt näkran, han är inte boka näkran, då är han bara bruks i mun. Bara bruks i mun. Alltså ett liv. Ja. Och det samma vill jag göra. Amen. Det är inte snedigt att en mävor kan göra bara så tillvildarlig inslö. Dessa inslöjning det är bara prat om här. Det är bara så som det kommer till mun alltså. Men som vi känner ju i andan. Och så lägger det ut. Och så blev det lust efter av 3400 falkon om dagne och i färgen. Vi det är bara inte en gång 3000 folk. Det är alltid fätligt. Det är alltid otroligt. Jag var väl på. Jag var så dundrande väl på. Det var så illt av att höra mig säga det. Så jag säger det kvoi. Det tror jag att det är sanna som jag säger. Och jag vet att det är sanna som jag säger. Alltså jag vet att jag vill rätt alltså. Och det är inte relativt. Det är inte bara min mening alltså. Jag vet sannolikan. Det är då jag läser. Jag finner inte sannolikan från gode. Jag läser ju i Bibeln 8-12 såger i en halvan timme. Arne B i en halvan timme. Arne rätt läser 20 såger. Jag läser ju Bibeln 30 såger om dagen. Jag gör inte annat. Och så i pausen om tar jag lukar röjsen med farmaren temon. Så tänder jag här. Tar jag här omkring tankar. Jag känner sannolikan. Känner jag? Då jag läser. Ja. Och det är så chockerande över att höra en man som är bara så säker ut som han säger att det halva är värd, det halva mer nog för tyckon. Du vet inte, folk är något att det är några absoluter alltså. Allt är absolut, allt är relativt, allt är bara flautande. Det är det släkt inte. Överhuvudligt. Det finnas absoluter. Stadverk om så att föra från dem om så att säga att allt är relativt så är det här lika väl. För att det är Guds absoluter och det står då i Bibeln. Det tog ju på in i grundläggande. Ja, det tog ju på in. Det kunde färmävren och dollarmävren bara gnutja och gnuppen i egen. För starvlinter. Tar frafallner. Ellers ett linten mor. Jag kan tändra linten av först, jo, men färman och dollarman, nej. Ta kunde äta lost och ta kunde dräcka piss. Det är akkurat vad jag kunde göra. Och i länka banar. Det kan jag kunde göra, ja. Fullkomliga kalsilder farner däv. Kvartar då. Att du må någon ärlighet inte. Ja.
avnokta man til at Guds lov i gilde, så ikke lovbrott, og så ingen sikker, og så kan du helst ikke snakke om til å få nøye. Loven i gilde, ikke som veveren til frelso. Hon har angan til å være i gilde som veveren til frelso. Hon har aldri vært en vever til himmels, og tjøkken halda lovene, heldig ikke i Gamla testamentet, ikke kunde til. Og tei og i Gamla testamentet som var i himmelen, tei var her, bare av til at tei tro. Abraham var av til at han tro gode, David var her av til at han tro gode, og alle profetene var her av til at han tro gode, og fyllt Guds åre, tar våre luttner, tog årene som god taler i. Og tar tro Guds frelso, tar tro av Guds kommande frelso. Tar hadde trygg av skuggan av tilverliga som der sjå. Tar hadde trygg av blåsoffre som tar godt nok bare vær blå av bukken og kalven og lampen og kvojon. Men det var en profetisk skudge av Jesu blå. Og det tro det så, og det var halka i tog. Ja. Halleluja. Ja. 3400 folk. Og det 1500 folk. Og jeg tror ikke det har vi haft. Altså, bare disse vikene her til har vi haft 6500 vikjande. Helt utroligt. Og til det finnes ikke sannløkene framme og hva det gleder meg, altså, hva det frøyer meg. Så en dans som trångt det til. Det trångt så dumtrande, fleitande til. Til høyre det omgang til. Til høyre det ikke hvis det var, hvis det lurt etter under presten, eller det lurt etter lintene, eller nærkastene. Nei. Men det hadde hørt, så det alla det som jeg har vi har bedt til kun. Det hadde hørt det for jeg tror ikke så gjerne. For glatt vekk. Det hadde hørt det fra Victor Danielsen. Det hadde hørt som jeg sier for dere fra Victor Danielsen. Det er helt sikkert det hadde gjort. Det var ikke vel. Jeg har hørt hvordan han taler i. Så jeg vil ikke skammast i. Men jeg har slett ikke Victor Danielsen som nekker 4 mynt. Jeg har sagt mine 4 mynter. Det Wycliffe, det William Tyndale, det Martin Luther, John Knox. Ja, det som ender her, så døylige knoksaner her bort. Oksaner, Guds oksar, søyer som vet ikke hva tar bakka og tar ikke bare øynve til å bøy fram. Og det det man skal. Ja. Og om man så fyrir faksel, ja, så be it. Om man så skal brennast, så be it. Brenne så. Whatever, altså. Give it your best shot. Give it your best shot. Den lost enda baptistane sa. Fern av kaos. Ja, men det må du søtja til at jeg gjer ikke innsløyne for jeg spatta det gån. Jeg gjer det for jeg ruska det gån. Det som jeg gjer det tar jeg gjer ikke innsløyne til at jeg kan ikke kjetelen, jeg stod i høyt vattnet av det gån. Jeg stod i høyt vattnet av det gån. Jeg stod i høyt vattnet av det gån. Som han var døyligt. Men så fikk jeg en teltepost fra en mann. Jeg vet ikke ansvar for det men han takket for at det var godt å høre en slukka rød som møyna. Tåsa for godt og at ja, det hever sånne omkostninger og det hever sånn prøys og alt det der. Det kjente han alt til og her måtte signa med og alt det der ditt og datten. 5 måneder ta sier jeg at en maver som tåler møynar skarflanger, ja, det en maver som elskar sannløykan og som gjever sannløykan en ratt og som ikke en hyklare. Han pjusler ikke være fullkommen men han elskar sannløykan og badger seg for tog sannløykans åri han
Han renner ikke undan, han vil ikke snæra dig, han vil ikke dreia dig, han vil ikke avskjepla sannløygan, han vil ikke røntja Guds år. Men tid som høyra munar skorflønge, munar bøyn framlig og taler, og som slønge etter meg at og så akkurat med fyrir jeg være for herrer og fyrir slapp han av. Jeg vet vel hvor det skriver sånn her. Til tog jeg til tåler ikke høyre med. Til tåler ikke det som jeg sier til kun. Tog jeg til vet at det er sannøyt. Men det var angant i hørsta. Til det høyres ikke langer. Og til det er av tuslenen som bare øyne for du kommer til trygg og for lengst siden, og så har du vært i kæren, men til et liv var totalt utvattnet, nisso hyklere liv. Jeg vet det vel. Ja. Så at jeg vet for nek fyrir det kunne altså. Det får slett ikke tidsi meg. Nei. Det får slett ikke tidsi meg altså. Jeg tar ikke om knokkene av det kun, og jeg bolder der sammen, så dette er det nye støyndeier, det kan ha lorstar. Jeg har anker respekt for det kun. Nei. De kunne bare finne det kunne i sannløkene, og innsøkja det at de skulle leva rønt, og øktast godt, og være årsins gjerrarar. De skulle fylja gode. Havast hetta grunnvallar Guds stendur tryggur. Havandi hetta innsykle. Herren kjenner søgnar, eller Herren kjenner tar som hans herra, og lät kvant han som nevner navn Krists vujja fra misger. Og til gjelder teg av hans hver du erst, og i Spania, eller Danmark, eller du sikler ved åkken kipe, eller du erst og en baptistanissin i Gøto, som fyrrøygar nasta G-Strongs-festival, eller som fyrrøygar nasta Darwinist-festival i Norrlandhusen, her som du atler at vittlo i alt fyrir folk, må Herren standa der imot. Og jeg får ikke si det, må Herren drepa det. Amen. Så er det til ønta, til som bergest imot gode, det som vil rena Guds folk, det som vil forføre Guds folk, det kan ikke være annet enn min forkynte. Det det som bergest imot det. Det som stand imot det. Ja. Sjálvande. Hvis du elskar godt, ja, men så alt ilt til forkynte. Det kan ikke være annet. Og til bra til, til min forkynte, ja. Ja. Ha? Hever du nekran forkynte? Eller alt bare åkt fyrt her? Gonget da bare ute på smuilast? Og føler seg godt? Tu glæver, jeg glæver. Tu helder som tu helder. Til finnast ordan. Jeg helder som jeg helder. Vi vet ikke hva det er sannøyd, men akkurat må være sannøyd, men jeg helder det som jeg helder, du helder det som du helder. Til ta røyna hyklarui, altså. Så kunne vi ikke være i Guds møgnehøyd. Vi må finne det av hver sannløyden og standa vian, og standa lykten i møte. Jeg var ikke hver sannløyden Altså, jeg kunne ikke gjøre det til at Gud skapte alt, akkurat som han sier, av fyrst og og blæs og i bøytene. Jeg kunne ikke gjøre det til det. Jeg sier det, jeg forteller det, at han gjør det til, altså. Akkurat som det han skriver. Og til lukka mig ikke hver seg hvert, altså. Lukka mig ikke. Fossiler, og så meter der det til 40 millioner år.
og ditten og datten, tar det ikke anelse for deg. Tar det ikke anelse for deg. Tar det ofte, disse knokk røyt og røytøtten, jeg har ofte mett et bøynpette til millioner av så æren, og så finner det at det er en svøynatann, eller svøynabøyn, og det er ikke eldre enn 100 år. Ta det kjennes ikke. Ta det liknere. Kaldsvarte liknere alle samler. Jeg trykker ikke øynene av dem. Ikke øynene. Jeg velger at jeg trykker gode. Jeg trykker gode. Jeg har lengst valgt at jeg trykker gode. Og jeg trykker gode. Og han som ikke tror gode, han gjør god til en liknere. Og han har ikke høy med Guds møgnhøyt. Han er velkommen inn, han kan sitte her som en av de møgnige falskene og lusta og lære, hvis han har hod til det. Hever han ikke hod til å lære fra dem som bo og året rett, så er han bare kommet inn at fortørne alt, at kolvelte alt. Og det er det som jeg vil gjøre det. Læreren er oppe i lutene. Jeg kommer til Zakariasen i Gøto. Alt som det er. Alt strupen, fastlærere. Det sier det kun. At jeg vil ha farlige fyrer. Det standet om det møte. Det er så einfalt som det er. Hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre? Jeg sier hva du stender og sitter bare bøyn fram og sier at her vil det ikke av jeg gjøre. Så kan folk være folk og att være att. Så kan fastlærerne bare skamma seg. Og pappedøra. Og alle som har helt vitt om og alle som har forsværet dør. Da kan bare skamma seg av. Eller tar her var sånn egen darwinistiske møgnighet. Jeg synes for det helvete vi tog. Men hva kunder hvis det vilja altså? Men tar skulle slippe å smitte alt folket og dalke alt landet. Jeg behøver ikke. Det måste du ha suttje altså. Jesus sier, «Voi tikkun tar alle menn tala vel om tikkun». Hattir hiklarner, hattir mannsløgjarner, hattir smuilarner, tar som tålsemme, tar vilja bare beheja ötlun og samla alt saman til øyna suppo, lignina og sannløygan. Guds bøten og vrøynar bøten. Det gonger ikke. Det gonger, det kommer til å finne det av det Herren kommer nyer, han kommer så sannelig å skilja alt sundur. Og du sier til i Nya Testamentet at Paulus prætika til at han skulle køyre bort fra seg renglærere, avværen øyne for tverfyrir, og så støyde han ut. Og en vantan person som levde i hår i Tullegun, støyde han ut 4.6. Vet at det kjævast nær? Eller her var det ikke lyst i Nya Testamentet? Jeg så tog på at det for å gjøre det. Det er den vinst i påskassan. Du kunne lese det nu. Halde ikke komna føra fri til gjerraren her. Ikke komna føra fri, men at svør, sier Jesus. Og svør. Ja, så fyrir han tås om til at hian fra skulle tvei være møte 3 mån og 3 møte 2 mån. Det var skjalt at hus limen i en huset skulle være strymøte for nøren. Etter at han kommet. Til sommer skulle halda vi innom, og sommer skulle ikke halda vi innom. Sommer skulle tidjast halda vi innom, og sommer skulle verlig halda vi innom. Sommer skulle trykke av ætlansar året, og sommer skulle bæra lykka som trykke av omkring parste, og så strøy alla veier. Halde ikke at jeg kommer føra fri til gjerraren her. Ikke fri, men å svør, sier Jesus. Og svør. Og at svør her hans år. Du er stidlavur innenfor gode, sålas som du stidlav det innenfor hans åregalle. Trorst du hans år, så er du tryggvande. Så er du en kristen. Trorst du ikke hans år, men arbeid med du, så er du en kavhøyen devel. Og en kavhøyen devel. Ja. Og jeg var sikkert ikke. Nei, jeg var sikkert slett ikke. Og her er røysa det ut.
Och här var männer i Guds mönja att inte vill till att göra det. Ja, så allt bara stöjdet. Så allt tandläst, nossaläst och stöjdet. Det då är snäcka som helst. Kvarstje, åt eller annan. Tog i bodje stål ut i kun. Kom nu gång nu. Röntse Guds mönja, kom. Jag möter det gulliga vanligt hvis man höjer. Hvis man høyrer sannløykan som tann at det høyt forkastligt at møgnjøtene tåla falslærarar, liberalistar og sodomittar og darwinistar og alt anna. Og så tar man høyrer en mann brøle ut om det og sier at det høyrer svart det er vi ångastan i høyma. Og så vi så fram etter nu. Og det øyneste man hever at svære attur passa nu på sinne, ikke på ytler. Passa nu på sinne, tjadagave. Hatt ikke kristligt, det var ytler på handamatan. Hatt ikke kristligt. Ja, det kristligt at lova fastlæreren inn i møgnjøtna? Det kristligt? Ha? Alltså då försvära till och akara en man som tår att ta som ut det bara till alltså för att han blir ytterligare till långt ut till allt jas. Det var ju så till att man är en nissas och en total hycklar att du mun närligt inte. Ja. Alltså ungen har näka svär på det som är tåsig om. Det einaste det har näka sig om. De som skriver till mun det inte blev ytler. Och de citerar öll bibeln av Viktor. Det är hans avkom. Hans nisser. Och hej man tåsar vet det i telefon så hade det ljaua som han själv Jekvan Sakariasen. Vi är en frost i halsen nu. De tog så öll på andamatan. Fullkomliga gällt. Jag var bara förstand på hampelighöjt. Hampelighöjt ankevärt. Hvis man tåler hycklaroi och falsnaroi och falsläro. Hvis man forsvärar till att han blir hampelighöjt så är hampelighöjt och jäckarskäll och en skam så är det hampelighöjt ankevärt. Fullkomliga noll alltså. Men tryck vi mer och det skulle inte höra från mer att är tryck vi på hampelighöjt så snar till dagligt så snar som hållt men ta i futjunden skålar in i Guds mönjhöjt ta kan hampelighöjt vara hampelighöjt alltså ta doron som höjt ta med anker säga akkurst ta i kommer till att säga akkurst ja det är nästan jag vill säga om det här halleluja men tycker du att det ser hampelig till dagligt alltså de som känner mig känner mig bara som en hampelig man det kan du tryck vid alltså men det var inte självor alltså om mig självan att det ser så där råliga och hampeliga Iverhöver sig uppfärande iver antje. Men här är Paul dansmische. Antje. Här är ena bröll om och ta det ena bröll om. Ta då jag bröll alltså. Ta bort kanske nästa kun. Allvar tays. Sagst du ta iver synd eller att vera. Så står så ge på att här. Ta iver synd eller att vera. Jag har ofta sagt av för att nej till att är brölig ute. Det har vi gjort i alla vårs nu. Och så har vi också prövat här
Jag ser korruption och vet om korruption och sagt när varst du kvart nu måste helt jävas för sån här. Du känner bara lost på början av sån här alltså. Och så har vi prövat här. Och ta har vi fast här mer som sent. Jag har fast här och i min hjärta som sent eller att vara. Och bara hukte på det och smulst. Ta har vi inte haft goda samvetsko för det Guds årsjön ta i taskult och bia. Ta den där som nöjde med. Hatta måtte ikke tala. Iverhøver ikke. Nå, jeg 80 at avtale det. Jeg 80 at brøle ut. Og så bare næste fyr, så gjør de til atter, så er alt funnest av deg. Alt funnest av deg. Altså, vi snakker slik om å gjøre for ikke nekka. Vi snakker ikke om å gjøre for ikke nekka. Men sannløyken skal fløytast ut. Han skal på en dans som høyrast. Det er det som vi snakker om. Johannes døyparen, han stod ut i øyemørsen i brøleie, måtte jeg være bare så snart. Måtte jeg leve som jeg var Zacharias en til? Ha? Gå tid. Måtte jeg leve så snart? Nei. Han er brøla. Han er råpa i øyemørsene. Fikk er arme avkom. Hvor er avværet jeg kunne flutja fra henne kommande vrøyene. Og Jesus var rettelig på en framlig røysene, og Peter, og Jakob, og han sjåver Paulus, tar vår alle sjåversene. Tar konto at det er, altså. Tar konto at det er, du. Silver tog glætest vittar, sier Peter. Og Paulus tog djevelsens baden, sier han ved Elimas. Tog djevelsens baden. Og Jesus, hva sier han? Det er arme avkom. Han sier akkurat det samme som Johannes døyparen. Vi tar som våre arme avkom. Og tar han rutta i tempelet, ikke sier meg til at han var hampeligur. Ikke sier meg til at han vil være som en baptistanes at ta til. Jeg vil over ikke. Så lett ikke. Han gjør det sånn han køyre, han koppa i båren, ræktar ut, vi kvarjon, vi pushter noen. Yes, pappa. Vi pushter noen. Det var det som han gjør det så pushter til. Her kom du pengar være pengar, han koppa i båren, sa de, velt i alt noen koll, og rækt døyrene, dikvene og alt, mennene og alt ut. Da skulle du vire Guds hus. Og det skulle tid øysene. Det skulle være Guds år og Guds hus. Annars er det bare en skam. Og ta jeg tykker hampel i høyt, altså hun er bare en større skam, altså. Jeg vil si at ta det er det mennesker som kallar seg tryggvande. Og man vet at det er en svindlare og en hyklare og tåler fastlærde og taler omgående i sitter omgående sine sunner på plass eller neka som helst, men han er så hampelig så er han så hampelig høyt hon er til hans skam. Det er jo lykka for at man bare så han fyrir til å borste som han er. Jeg sier ikke satt. En maver som er en hyklare og en pengasvujtjare og en lignare og en som tåler fastlære og bæge ått og anna. Han er en borst. Det er ikke bare suttjan som tar borsten som han er. Ikke krekkbart at han fyrir en frost i halsen og tås at han nekka tvattla der. Håndboket vattl. Men altså, vær røyeligur og sannur og statt ved Guds år og lær ratt. Ja, om du stender og brølar deg ut eller om du stender, ta kunne du gå steg hampeligur hvis du kunne lære Guds år ratt og avtala hatt det her
darwinistanar och att hela tar och att hela sodomi och såna ka då har ju avgan att kunna göra. Så är det ju inte för det kan hamplighet. Hon dör inte. Alltså hamplighet bara för hamplighet skilt. Hvis det är det enaste som du häver så är det mindre än noll alltså. Därför ner omskalan av munskalan hur ser kan fortälja det kom. Det kan fortälja det kom. Men jag tycker att man ska vara så sån här 70% hampeligur alltså. 70% av tøyene skal du være bare cereroljur, fittur, hampeligur, alt det her. Men til kjamerikvosser det sånn at det somme ting som færre i strikene. Her dår hampeligur ikke mer, altså. Så kommer bollar i soppene. Og så brøller man ut, man boldrar nevan i tellarstålen, og man sparskar tellarstålen katt for hans skuld. Fyllar han såntor, om så skulle det være. Och stav och ganta kallar här vid Trollmans loton och ganta hatte. Ja så hej man fälla tar lotnar sånt du för efter kostaskaften och flanktar ut alltså och sagt vi tar det här visade det kon aldrig nattor. Lukas mig pappa. Ja, om det var kostaskaft ett långt höjd. Ja, ett långt höjd. Gerdan höjd. Och flanktar ut. Flanktar ut. Hvis jag inte var sent till Jesus, det som han gjorde i Johannes 2, och det var det ju inte. Det var godlighet så det baskar ett roi. Så det heller inte sent till mig till dömes. Jag flankar det kunde ha på en framligande om till att det tåla att det här darwinistar in i utyckare godshusen från talarstolen och så vidare. Och att tala och det ska bara fortsätta och ulma och växa i landet. Det är inte synd.